Är redovisningen av partistöd. Och då är det så här att varje politiskt parti som erhåller partistöd ska avge en redovisning på det. Och så har skett. Samtliga partier har inkommit och utifrån bedömningen så har de betraktats som godkända redovisningar även om de ser lite olika ut. Och då föreslår kommunstyrelsen fullmäktige besluta samtliga partiers redovisning av partistödet 2017 godkänns. Och då är ordningen så att detta fullmäktigemöte ska godkänna dem och sen blir det nya fullmäktige som fattar beslut om utbetalning utav partistödet. Kan vi anse att ämnet är föredraget? Svaret är ja. Ordet är fritt. Christer Forsmark, varsågod. Tackar. Herr ordförande, en liten passus i det här bara så att vi får rätt i protokoll och annat. För Moderaterna i Vårgårda så har man tydligen inte fått något partistöd från kommunen i år. För det står inte med redovisat i den redovisningen som är. Det kanske, om man nu ska se det som en marginell förändring eller något, att man inte kanske behöver något partistöd från kommunen där, men man har haft utgifter i alla fall. Och det kanske borde rättas till protokollet när vi sitter och godkänner detta. Ja, jag har faktiskt inte uppsatt det. Claes Hägerman är kassör i partiföreningen och kanske kan lämna upplysning om detta. Ledamöter och ordförande. Det står ju vad vi använt våra pengar använda till, men vad vi får i partistöd, det går ju på mandaten. Det måste ju alla veta vad och den summa som partierna får. Vi beslutar fullmäktige, men visst, vi kan rätta till det nästa år. Eller om vi kan ju rätta till det redan nu om det är så. Så att vi måste ha in det. Jag tror att det duger så, för de finns ju med. Det är ju redovisat vart vi har gjort de pengarna. Så jag tror nog att det funkar. Men visst, om fullmäktige vill att vi ska rätta till det så det är ju inget stort problem. Bengt Hilmersson, Centerpartiet. Innan Bengt har tog det här så är det precis som jag sa att det är ju vad man använt pengarna till som man ska redovisa och inte intäktssidan. Så står det egentligen då. Ja, Bengt. Ja, herr ordförande och fullmäktige åhörare. Utan att kunna reglerna utan och innan så är ju de här redovisningarna godkända av tjänstemän på kommunen. Och då borde det vara enligt det som det ska vara. Jag kan inte svara på fullt ut så här på stående fot. Om inkomster och utgifter och hur det ska redovisas. Men jag tar för givet att tjänsteman på kommunen har granskat och tittat igenom att det stämmer och att det har varit inne i tid. Det är inte så i alla kommuner och det är någon kommun där man håller på att slåss politiskt inbördes där ett par, tre partier har glömt att lämna in i tid. Och det ena partiet som slåss för att de inte ska få bidrag då har inte fått då, medan andra har inte fått heller, så att man kan, men här är alla inlämnade i tid, redovisningarna duger enligt det lagkrav som finns enligt tjänsteman och då har vi att säga ja till det. Sen kan man ju tycka så om det. Ja, kan vi alltså att överläggningarna är Patrik Dahlin vill yttra sig också med anledning av detta. Ja, ordförande fullmäktige, jag fattar att det är någon som bara har missat att fylla i det, men då kan jag lägga ett förslag här att man anger vad Moderaterna, vilken summa de har fått i partistöd helt enkelt till protokollet, så är det lätt för att hänga med.
Vad är ditt förslag att vi noterar protokollet att Moderaterna innehåller partistöd enligt fullmäktiges beslut? Vi kan väl ta till oss, det är väl inte så konstigt. Det är tilläggsförslag. Kan vi besluta enligt kommunstyrelsens förslag till beslut att redovisningarna inlämnade? Ja. Svaret är ja. Ska vi ta ett litet protokollstillägg enligt Patrik Stalins förslag? Jag anser att fullmäktige har tyckt att vi ska göra det också. Då beslutar vi så.